jag undrar, alltså jag tror ju den här har varit någon form av kam. Alltså så här hårsmycke bara så. Och det här är ju ett halsband. Alltså, är det så? Ja, det tror jag. Ett armband eller en del av. Och jag skulle så gärna vilja veta vad som står bakom de här. För det är text på de här. Men det vet jag inte, var det så? Men jag vet inte vad det står. Så att, man ser att det är graverat för väldigt länge sedan i rosetterna, men jag vet inte vad det står. Varje smycke i det svenska kungahuset bär på en berättelse. Det är berättelser om kärlek, makt och politik. Men framförallt handlar det om de som burit juvelerna genom historien. I den här delen av kungliga smycken berättar vi om Karl XIV Johans smaragder. Diamanter som väcker barndomsminnen och topaser från den ryska tsarfamiljen. Smyckena berättar så mycket. Som ett symbol för ett land. Det är en skatt, det är ett kulturarv. Det står för så mycket som Sverige har stått för. Kontakterna med olika länder. Alltså det är så mycket historik bakom dem. Så som man kan se så är alla askarna numrerade. Och de här är ett oerhört vackert kollier. Det kallas för edeltopas. Och de kommer från Ryssland. Och sen genom drottning Victoria kommer det då till Sverige. Så det är en lång historia om man tänker på det. Så man gör själv då en historisk resa när man tänker på smyckena. Och jag tror det är en av de finaste edeltopaserna som finns. Så det är vi också väldigt försiktiga med. Många av smyckena är flera 100 år gamla och med tiden har en hel del fakta glömts bort. Istället har myter och gissningar ibland tolkats som sanningar. I jakten på fler ledtrådar kring de kungliga smyckenas historia söker vi upp smyckesexperter och historiker. Med deras hjälp gräver vi i arkiv i Ryssland, Brasilien och flera länder i Europa. Vi dammar av brev och dokument och hittar information som gör att en del av det som står i våra historieböcker nu måste skrivas om. Och för att sprida kunskap om de kungliga smyckenas historia har Karl XVI Gustav och drottning Silvia gett oss en unik möjlighet. Aldrig tidigare har ett tv-team fått lov att filma av kungafamiljens smycken på det här sättet. Det är klart att det som har en lång historia är ju fascinerande. Hur det har gått från generation till generation. Man lär sig väldigt mycket. Både kring personhistoria som jag tycker är intressant. Men också hur och varför det har kommit från olika håll. Jag vill inte bara se på en sak och säga, ja, det här var ju vackert. Men varför ser det ut så här? Och vad är historien bakom? Då får man ju reda på hemskt mycket mer. Det här är ju väldigt roligt. Det är första gången som jag får se det här porträttet på riktigt. Tidigare har jag bara sett det på bild. Och det här är ju Oscar IIs kröning. Och här står han iförd just Erik XIV:s renässanskrona med de här diamantrosetterna som man sedan fäste på diademet som man kallar då Karl Johan-diademet, i och med att det var Karl Johan som valde att först fästa dem
på kronan vid sin kröning 1818. Så det är jätteroligt att få se det här porträttet. Jag tycker han ser otroligt stilig ut. Han står ju då i rikssalen framför silvertronen och det här enormt magnifika klädet bakom då med riksvapnet och så vidare broderat. Den är väldigt väl utsmyckad kan man ju se. Oscar IIs kröning 1873 blev sista gången en kung kröntes i Sverige. Oscar II blev därför också den sista svenska kungen som bar sin krona. Nu förvaras riksregalierna i skattkammaren på Stockholms slott. Men diamantrosetterna har fått nytt liv. Det här diademet, Karl Johan-diademet, eller även sexknappsdiademet som det också kallas för, det har en liten annorlunda historia än många andra diadem. Och det är ju för att det inte är gjort som ett diadem från början. Utan man tittar på de här diamantrosetterna så är det kommer ifrån Lovisa Ulrikas tid. Alltså Gustav III:s mamma. Och det tycker jag är så här svindlande när man har med de här smyckena att göra. Det är att de är ju väldigt gamla. Och det är nästan först när man kopplar ihop det med en person som man förstår det eller får det liksom tydligare för sig att jag menar, på hennes tid då var det ju peruker och krinoliner och puderdoser och små sidenskor. Det var ju en helt annan värld. Och då bar hon de här rosetterna. Men som dekoration i håret eller på kläder och så vidare. Och sen så var det när Karl XIV Johan skulle krönas 1818 som han då tyckte att kröningskronan då, Erik den XIVs krona, var lite tråkig kanske. Eller jag vet inte riktigt. Men någonting fick honom i alla fall att placera de här på den här kronan. Så att ja, han tyckte väl att Erik den XIVs krona var lite simpel kanske. När renässanskronan inte var så mycket för en fransos. Jag vet inte. Men han ville ju uppenbarligen smycka kronan. Men sen också inte, tror jag också på den här teorin att han vill liksom knyta an till någonting som var äldre än hans tid i Sverige. Alltså just den här, få liksom en legitimitet i något gammalt. Och därför också valde den här gamla kronan som inte hade använts på väldigt länge. Men just det här att visa ändå på att ja, men i symbolerna har jag en legitimitet även om jag är nykommen till Sverige. Anledningen till att en fransman blir kung i Sverige är att den dåvarande kungen Karl XIII saknar manliga arvingar. Jean-Baptiste Bernadotte, en högt uppsatt militär nära Napoleon, anses vara en lämplig tronföljare. Så Karl XIII adopterar helt enkelt Jean-Baptiste Bernadotte, som då blir kronprins. Och när den gamle kungen dör tar han över tronen under namnet Karl XIV Johan, den första i ätten Bernadotte att bli kung i Sverige. Vid kröningen i Stockholm bär han alltså diamantrosetterna från 1700-talet på sin krona. Och där fick de sitta kvar, ända fram till 1909 då kronan restaurerades och diamantrosetterna togs bort. Och då kommer uppenbarligen drottning Victoria och säger, men de skulle man kunna göra ett diadem av. Och sen gör man, om det är en modell eller hur det är tänkt, där man sätter upp de här briljanterna. Och så dör drottning Victoria och så blir det inte fullbordat. Och så stoppades det in i valvet igen. Och där låg de till 1976. Där frågan uppkom, skulle man inte kunna göra färdigt det här? Och då gjorde man ett tillägg med 2 rader med briljanter under de här knapparna. Och så skapades Karl Johan-diademet. Och så vitt jag kan minnas så är väl prinsessan Lilian den första personen som använder den. Sen har flera av de kungliga damerna, inklusive kronprinsessan, gärna använt sig av det här smycket. Och det är det också som jag tycker är fascinerande med många smycken. Det är ju att tiden utvecklas ju och förändras och
personerna förändras. Och därav också använder man smyckena på olika sätt. Och nu ser det ut som det gör idag. Jag känner en väldigt stor respekt inför smycken. För visst, det är vackert, eller man kan tycka att det är mindre vackert, eller det är för pråligt eller så vidare. Men just historien bakom, att alla de här personligheterna har faktiskt burit det. Att det har liksom levt genom all den här tiden. Man undrar, jag tänker på samhällsutvecklingen som har varit samtidigt. Liksom, har inte den, tänk om de här kunde tala. Alla hemliga samtal, eller inte vet jag vad det har upplevt. Men det är lite läckert att tänka på det sättet. Det finns mycket minnen, mycket historia bakom. Och det är det som gör det väldigt speciellt när man bär det här. Det är inte bara bling-bling i håret, utan man bär på någonting som verkligen är en tradition. Någonting som har förts med från tidigare generationer, som vi bär med stolthet och glädje. Ja, här ser man ju de olika fästena ganska tydligt, just hur man har monterat rosetterna. Och man ser också väldigt tydligt att det är två olika familjer på rosetter. Att de här hör ihop och det här är från en annan samling. Man ser också att rosetterna har små öglor här, och det är ju för att man har kunnat fästa dem på kläder eller hur man nu har velat ha dem. Men det ansvaret att sy fast en sån där på klänningen, det skulle jag nog inte vilja ha. Men går det att ta loss dem igen om man skulle vilja? Inte så enkelt, och det är klart att det är ju en liten krok här, eller man kan säga, så man kan vrida av och montera loss dem. Men det här är inte sådana som vi tar loss och gör broscher av eller så. Det finns ju andra exempel där man kan liksom lätt montera av vissa saker för att till exempel göra örhängen av eller broscher. Vi har ju några sådana exempel, och det är ju helt fantastiskt. Det är ju en sån här hokus pokus grej, tycker jag, att man på den tiden tänkte så. Och det gjorde man ju givetvis utav den anledningen att det är dyra saker. Och man måste kunna liksom maximera användningsområdet. Det är ju självklart. Men att kunna det rent tekniskt, det är ju sånt som jag betvivlar att vi kan idag. Jag tycker det är svindlande att tänka att när man skapade det här, då fanns inte elektricitet. Personerna hade absolut inte glasögon på sig. Instrumenten, och hur kunde man ens åstadkomma det här? Jag tänker på att stenarna måste ha färdats långväga på små skraltiga kärror, och de har tagit sig ända upp till Norden, och så har liksom det fått användas här på slottet och på många andra ställen för att liksom visa på det man ville liksom signalera med smycken. Men jag tycker det är fascinerande. Men sen bär ju ofta smyckena en annan del av historien, och det är ju familjebanden. Hur familjen verkligen har flätat samman med andra familjer, och då hur smyckena också har följt det på olika sätt. Genom att bli en bröllopsgåva, eller har testamenterats, eller har liksom köpts upp för att visa på, inte vet jag, en makt, eller visa på möjlighet, eller visa på en tid som rådde, och att man fanns med i tiden och sådär. Så det är många signaler med smycken. Och jag skulle så gärna vilja veta vad som står bakom de här, för det är text på de här. Men det vet jag inte, var det så?
Ja, jag heter Christian Bolin och jag är 6:e generationen i hovjuvelerarfirman Bolin. Alltså, man kan runda den här kanten lite också, tror du inte det? Vi etablerades i Sankt Petersburg 1791 och vi var då verksamma ända fram till ryska revolutionen. Ett år tidigare på grund av första världskriget så hade vi öppnat i Stockholm och blivit svenska hovjuvelerare. Det blir 6 ryska tsarer och tsarevnor, därför att den första då på 1790-talet är ju Katarina den stora. Och sedan från 1916 så är det 3 svenska kungar. Det är alltså Gustav V, Gustav VI Adolf och Karl XVI Gustav, vår nuvarande kung. Christian, du har ju sett de här diamantrosetterna, ristningarna som finns där bakom. Ja. Berätta, vad tror du att det är? Alltså jag tror att det är dimensions- och storleksbeteckningar på stenarna som sitter i fattningarna. Och att man vid något tillfälle och av någon orsak har behövt bygga om knapparna eller ändra dem. Och då har man velat ta ut stenarna för att kunna löda i metallen. Och då måste man ju se till att stenarna kommer tillbaka på rätt plats. Och då har man angivit vilken storlek på sten som har suttit var. Det är med mycket stor sannolikhet orsaken till de här ristningarna. Och varför kan man inte låta stenarna sitta kvar? Därför att om man löder, och på den tiden då värms ju hela metallen upp och då skulle stenarna förstöras. Så vid så kallad hårdlödning, då värmen blir väldigt hög, då måste man alltid ta ut stenarna först. Det ligger hundratals, ibland tusentals timmars arbete bakom de kungliga smyckena. Ibland behöver de ses över, rengöras och till och med lagas. Och då vänder sig kungafamiljen till sin hovjuvelerare. Nu kollar jag så att inte några här sitter löst. Så att i så fall måste man ju fatta åt dem. Så att de inte fortsätter att skallra, för att till slut så kan de trilla ut. Men de flesta, jag tycker de sitter jättebra här allihopa, väldigt bra. Smycket av smaragder och briljanter som guldsmeden Josef Persson just nu går igenom brukar kallas smaragdskärpet och är ett arv från Karl XIV Johan. Nu är det ju inte sagt att bara för att Karl Johan ägde det, att det var han själv som använde dem, så att säga. Och tittar man på porträtt på kungliga damer från 1820-30-tal så bär de ofta juvelskärp i form av pärlor eller briljanter. Och ibland så kunde de vara så omfattande så att de inte bara gick runt den kungliga midjan utan gick sedan i flera rader ända ner till skorna. Och i förteckningarna över Karl Johans smyckefideikommiss så står det på franska écharpe, alltså skärp. Drottning Sofia, Oscar IIs hustru, tyckte det där var lite tråkigt. Det kunde hon få använda. Så att det sägs i alla fall att hon tog sytråd och sydde ihop de här medaljongerna eller rosetterna så att det blev ett halsband. Och det var naturligtvis ganska riskabelt, men det blev oerhört imponerande och stiligt. Sen så vilar de igen och sen upptäcker prinsessan Sibylla och hon hittar det här skärpet med smaragder och går klokt nog till hovjuveleraren och ser till att man kan länka ihop de olika medaljongerna. Och så blev det ett halsband och så finns den ovala broschen till det. Jag blir nästan lite rörd också. De här smyckena har varit med om mycket och många har tagit väl hand om dem. Och jag tänker på hantverket, att man var så skicklig att skapa någonting som fortfarande är brukbart. Någonting som fortfarande liksom finns och lever och kan liksom beskådas och till och med användas.
Jag har för vana, även om det kan bli sent ibland, så när jag kommer hem på kvällen och tar av mig så tittar jag igenom alla fästen och ser att ingenting har ramlat. Så är det, för att jag känner verkligen ett ansvar. Det gör jag. Och vi är väldigt försiktiga när det gäller smyckena. De är internationellt beundrade. Det har stor värde, men också kulturellt värde. Så man ska inte ändra smyckena hur som helst. Det är klart man ska kunna ändra det för att det ska säkra det eller det ska bäras rätt. Det är också viktigt. Men jag tycker man måste vara väldigt varsam, väldigt försiktig. Tekniken har varit för en annan än idag. Så man måste också välja juvelerare som är kunniga. Och det behövs ju ibland att laga, eller det behövs ju. Så då måste man också ha någon som är kapabel att göra det. Hur är det att jobba med kungliga smycken? Ja, det är väldigt spännande. Man får ju liksom en fin inblick i hur de jobbade förr. Hur de tillverkade smyckena, tekniken, hur alla delarna är sammansatta med varandra. Så, tyvärr så är ju många av de här gamla smyckena reparerade, och ibland kanske de till och med från början har gjort fattat delarna separat och sen tennat ihop det. Och det här tennlod i kombination med guld är inte särskilt bra. Det kan bli en legering med guldet som gör att guldet blir som pepparkaka typ. Det blir kex. Det blir tennpest kan man säga. Och det blir jättesvårt om man sen ska göra en reparation eller någon renovering senare skede. Det kan bli förödande alltså. Möjligen får jag göra om en del därför att den bara faller isär. Materialet är så sprött. Idag finns det ju helt annan teknik. Man kan använda laser idag. Så du får ihop det utan att använda tenn. Det är mycket effektivare. Och du förstör inte guldet heller. Jag hittade en som var trasig som man måste göra en liten anteckning om. Vad gör man åt det då? Ja, nej, den får väl sitta kvar, men man ska i alla fall notera att den är trasig. Så att, om den hade varit väldigt trasig så då hade det ju varit värt att kanske byta ut den. Vågar man göra det med så här gamla smycken? Ja, det gör man. Det gäller att hitta en gammal slipad diamant som passar bra till fattningen. Så bra passform som möjligt. Det kan vara lite marigt att hitta, men det brukar man ju göra till slut. Men vad är då en smaragd? Vart kommer de gröna stenarna ifrån och vad har de för historia? Ädelstensexperten Elena Avalon har studerat de kungliga smyckena på nära håll. Hon har arbetat hos hovjuveleraren men också undervisat i gemologi, läran om ädelstenar. En smaragd är en ädelsten av då arten beryll. Det som riktigt vackra smaragder brukar man säga har som en glöd. Det är nästan som att det är bara någonting som en inre glöd som kännetecknar en väldigt vacker smaragd. De tidigaste fyndigheterna tror man var i antikens Egypten, så flera tusen år sedan. Kleopatra i Egypten hade då, sägs det, gruvor med smaragder som hon
använde och det var väldigt populärt. Och sen kom romarna, tog över och började uppskatta smaragderna. Och fram tills återigen ungefär 1600-talet så var det då Egypten. Det var de, och då naturligtvis som alla fyndigheter så började de gruvorna sina. Under 1600-talet så åkte spanjorer över till Sydamerika på jakt efter vad de trodde var Eldorado. Bland annat letade efter guld, andra naturtillgångar och hittade då smaragder. Och fick med sig dem till Europa. Och det är där de blev så populära. För stenarna som man hittade i Colombia såg inte ut som någonting som man hade sett förut. De påminner inte alls om de egyptiska smaragderna. De var mycket, mycket vackrare. De hade den här glöden som jag pratade om. Och folk blev tokiga i smaragder och ville ha det i smycken. Det är spårämnen som krom, järn och vanadium som ger smaragden den gröna färgen. Ju mer krom, desto grönare sten. Men varifrån kommer då smaragderna som sitter i Karl XIV Johans skärp? Jag skulle tro att det är Colombia. För det är återigen vi tänker på alltså hur gammalt det är. Så baserat på färgen och tidpunkten i historien så Colombia definitivt. Det tror jag. Det här är några av de äldsta filmklippen som finns i Sveriges Televisions arkiv. De är från invigningen av Stockholmsutställningen 1897. Vi skymtar här drottning Sofia som hjälps upp för trappan. Vi ser också hennes man Oscar II. Drottning Sofia sägs ju ha varit den första att bära smaragdskärpet som halsband. Men det finns ett annat smycke som idag bär hennes namn. Och det är briljantdiademet som hon bär på de här bilderna. Som många andra drottningar genom historien var drottning Sofia engagerad i välgörenhetsarbete. Inspirerad av Florence Nightingale startade hon Sofia-hemmet, ett sjukhus där man än idag utbildar sjuksköterskor. Och när drottning Silvia som nybliven drottning för allra första gången närvarar vid Nobelprisutdelningen väljer hon att bära drottning Sofias diadem. Så det här är ett mycket vackert diadem. Och det är väldigt svårt att bära. Och den är tung, den är stel. Och då ska den passa huvudet precis, annars tippar den. Den är ju framtung. Vi fick verkligen arbeta hårt för att få den att sitta ordentligt, balanserat, sitta kvar i mitten, som den inte riktigt passade i mitt huvudform. Så det var inte så lätt, men vi gjorde vad vi kunde och Björn Axén då på den tiden, han satt fast det med ordentliga nålar. Och jag trodde jag skulle svimma alltså under Nobelfestligheterna. Det är så lång middag också, och det är så vackert och så fint. Och det här diademet, det blev tyngre och tyngre, svårare att bära. Den tryckte sig in i huvudet på något sätt. Och jag trodde jag hade så ont i huvudet, och jag kom ihåg att prins Bertil, han märkte det, att någonting var fel. Och så böjde han sig fram till mig och sa, mår du bra? Och det gjorde jag ju inte riktigt. Och då sa jag tappert, ja, det går bra. Och då sa han, ja men är det någonting? Så han var väldigt uppmärksam. Och då sa jag, men det diademet är väldigt svårt. Och då sa han bara, ta bort nollorna. Så det kan du inte göra mitt i tv och middag och Nobel. Det kan man väl inte göra. Och då sa han bara, gör det. Ja, och så fick jag lirka lite och låtsas att strök på håret, och så tog jag ut de nollorna. Sen när jag tog av diademet så hade den arbetat sig in i mitt huvud så här. Det var som man kunde verkligen lägga ett finger i det. Det gjorde väldigt, väldigt ont. Så
fick vi ändra på lite. Så här. Den var ju kort. Den gick bara till sitt. Och då var den framtung, naturligtvis. Men sen hade den väldigt skickliga juvelerare, Bolin då. Han har förlängrat den. Så att vikten fördelas på ett annat sätt. Och den är anpassad nu till mitt huvudform. Så nu känns det bra. Nu är det inget problem. Så jag bär den gärna. Men tänker varje gång på vad som hade hänt. men nu är det ju inget problem med det. Nu går det väldigt fint. Den sitter där den ska. Den tippar inte fram och är lätt att bära. Men den är stor. Den är komplicerad naturligtvis att transportera. Så den sitter ordentligt i sin lilla ask. Ja, lilla, men det... Ja, så den här diademet berättar sin historia på ett annat sätt. Ja, internationellt sett så kallas det för The Nine-Pronged Tiara. Med 9 toppar med briljanter, med bågar under. Och så är det en solfjädersform som är utgångspunkten för själva motivet. Oerhört elegant och mycket originellt om man jämför med många andra kungliga smycken. Det har i inventarier och så ofta kallats för Berlindiademet. Och ingen har förstått riktigt varför det. I familjen har man aldrig kallat det för Berlindiadem. För där har det alltid kallats för drottning Sofias diadem. Men i inventarier och sånt så talar man om Berlindiademet. Och då börjar man ju arbeta sig bakåt i inventarierna. Och så visar det sig att vid ett tronskifte på 1800-talet så kallas det in några hovjuvelerare som ska kontrollera att allting är i ordning med smyckena. Och då så säger de om det här diademet i en kommentar att det är så fult och så klumpigt så det är med all sannolikhet tillverkat i Berlin. Och så börjar man plötsligt kalla det för Berlindiademet. Och det är inte stort. Jo, det är stort är det, men det är inte klumpigt. Det är ett oerhört elegant smycke. Och vi vet ingenting om det verkligen är tillverkat i Berlin eller någon annanstans. Vad vi däremot vet är att det finns en juvelkam upptagen i Karl XIV Johans smyckefideikommiss. Och plötsligen med det inventarienumret för juvelkammen så är det ett stort diadem i form av drottning Sofias diadem. Vilket antyder att man har byggt på eller plockat ner juvelkammen och använt de stenarna för att bygga upp ett större diadem. Det tillkommer på 1860-talet. Då är Karl XV kung. Han har ingen son i äktenskapet som kan ärva tronen. Och dottern kunde ju inte på den tiden. Utan hans yngre bror, Oscar, blir ju den informella tronföljaren. Och då behöver hans hustru Sofia ett lite magnifikare smycke. Och så tillverkar man det här. Så Sofia är den första som vi kan dokumentera att hon har burit diademet. Och hon bar det ofta och med stor glädje. Och därför blev det i familjen drottning Sofias diadem. Och så är det fortfarande. Ganska häftigt att tänka sig hur många av de här föremålen rymmer så många lager av vår historia. Och har varit det så många och hälsat på så många olika viktiga historiska personer. Det är fullkomligt svindlande
när man tänker på det faktiskt. Finns det någon person i svenska kungahusets historia som fascinerar dig extra mycket? Ja, men jag är ju väldigt förtjust av Victoria, drottning Victoria. För hon representerar ju då ett sätt att smycka sig som man gjorde på förra sekelskiftet. Det var väldigt tillåtande. Nästan barbariskt sätt att smycka sig. Det ser du ju i alla gamla kulturer, det här överdådet. Titta på i Afrika. Hur hövdingarna i Afrika smyckar sig. Det är kragar, man täcker sig med det. Titta hur de indiska härskarna, man täcker sig med det. Och titta i de gamla sydamerikanska kulturerna, man täcker sig med guld och kragar. Titta på de här stora kragarna som faraonerna använde. Det är liksom, det är ursprungligt. Det känns liksom så att det är nästan meningen att en härskarinna ska se ut på det sättet. Drottningen har inga hämningar, han har väldigt så mycket, men samtidigt så har hon då det här behärskade uttrycket. Jag älskar det. Och som sagt, tänk att se detta filmat i färg när hon rör sig med detta. Förstår du glittret och prakten? Och så jag smäller av. Jag tycker det är så roligt. Så Det finns en sån jättefin bild som ni borde kanske ha med när man liksom talar om det här. På den engelska drottningen Alexandra då, plus drottning Victoria, blivande drottning Victoria, för hon var ju inte det än, 1905, vid alltså mina farföräldrars bröllop. Och där är alltså damerna behängda från topp till tå. Och det var det man skulle vara. Not less is more, alltså more is even better. Med hur mycket som helst. Och det är fantastiskt när man ser dem. Alltså, här uppifrån ner och stora grejer här och huvudet. Och, alltså de ser inte samma ut, damerna. Drottning Victoria var gift med Gustav V och Sveriges drottning från 1907 till 1930. Hon är en av dem som gjort störst avtryck i den svenska kungliga smyckesamlingen. I bröllopsgåva från sina föräldrar fick hon ett stråldiadem som hon här bär som halsband till sin brudklänning. Det går alltså att ta ut en fjäder i det som gör att man kan, den stela diademformen slappnar av och så går den att forma som ett halsband. Stråldiademet som typ bygger på den ryska kvinnliga folkdräkten med den så kallade kokorsnik, en hög uppbyggnad där, och som då fina damer vid det ryska hovet gärna satte briljanter på, och så växte strålar upp och så blev stråldiademet i sig en modeföreteelse. Finns representerat i olika former i stort sett i varje kungahus. Det är ju ett väldigt vackert diadem, det är väldigt stilrent, det är lite hårt sådär. Men det är väldigt lättburet. Är det så att man känner sig extra mycket som en prinsessa just när man bär smycken? Nej, det skulle jag inte säga, men däremot en ödmjukhet inför rollen och att vara en länk i en kedja, i en kontinuitet. Att få liksom det förtroendet, det känner jag. Och med den respekten som jag har för det. Så på det sättet så känns det ju väldigt speciellt, för det blir ju väldigt tydligt att det här är det många som har burit innan mig och förvaltat väl. Och att jag är bara en del i att få förvalta och föra vidare. Drottning Victoria föddes som prinsessa av Baden, men hennes familj var svenskättlingar. Hennes farmor var dotter till Gustav III:s son, Gustav IV Adolf, som tvingades abdikera i samband med en statskupp 1809. Gustav IV Adolf och drottning Fredrika tog med sig barnen och lämnade Sverige. Men en hel del kungliga smycken ska samtidigt ha försvunnit ut ur landet. Bland annat de så kallade vasörhängena. Men drygt 70 år senare letar de sig tillbaka till Sverige igen. För Victoria av Baden var ju barnbarnsbarn till den landsförvisade kungen.
Så när hon 1881 gifte sig med Sveriges kronprins kallas hon för Vasabruden. För med henne kommer återigen Vasablod in i det svenska kungahuset. Och i bröllopsgåva får hon basörhängena av sin pappas kusin. De briolettslipade diamanterna från 1700-talet tillhör de allra äldsta juvelerna i kungahuset och används därför bara vid väldigt speciella tillfällen, som här när prinsessa Madeleine gifte sig. Ja, det är en väldigt spännande historia. Den symboliserar ju den Vasadynastin som fanns i Sverige innan Karl XIV Johan, innan han kom till Sverige. För det första är de ganska stora, men de är slipat på annorlunda sätt. Och jag vet inte varför, men de är annorlunda båda två. Och det är spännande bara att få fram det. Varför? Och här ser man ju att man inte riktigt behärskade diamantslipning på samma sätt som man gör idag. Hur facettkanterna, att de inte möts riktigt symmetriskt, att allting är lite snett. Och det är ju föredrag framför då de modernt nya slipade som faktiskt också har talats ut likadana allihopa. På den här tiden kunde man inte tvinga in diamanterna precis för att anta den form som man ville ha, som man då har räknat ut att så här ska det vara för att det ska bli optimalt. Man kunde inte göra det på den här tiden, slipa som möjligt. Man fick anpassa sig lite grann efter diamantens ursprungliga form. Det finns inte en enda droppslipad diamant i hela världen som ser ut på det här sättet. De vågar jag inte använda. Nej, jag vågar inte använda dem. Det är ju först och främst ett helt fantastiskt hantverk återigen, att man har kunnat göra sådana. För det är ju små glober liksom. Och att man har kunnat så skickligt forma dem till det. Jag tycker det är enormt att tänka sig på den tiden. Det är ju oändligt länge sedan. Med de verktyg man hade och hjälpmedel så kunde man liksom skapa det här vackra. Och att de har klarat sig och de är hela och de har liksom verkligen använts. Men de finns med oss. Jag tycker det är jättefint. Ett annat smyckesätt som hamnat i Sverige tack vare drottning Victoria är de här rosa topaserna. Länge har smyckesexperter trott att det var Katarina den stores son, tsar Paul den förste, som beställde de rosa topaserna till sin ena dotters bröllop. Men när vi försöker få det bekräftat visar det sig istället att sanningen är en helt annan. För att få reda på mer åker vi till Helsingfors i Finland för att träffa Ulla Tillander Godenhjelm. Hon är 4:e generationen i en juvelerarsläkt med rötter i Sankt Petersburg och en av få som doktorerat och forskat kring den ryska tsarfamiljens smycken. Jag har jobbat delvis i arkiven och delvis så har jag då haft kontakt med de ytterst få personer i Ryssland som har intresserat sig för den här tidiga forskningen. De räknade på 5 fingrar. Och där gäller det då att sitta, det räcker ju inte en dag, ingenting. Man måste sitta i veckor där för att då få fram material. Tillsammans med en rysk kollega har Ulla Tillander Godenhjelm hittat dokument och dagboksanteckningar som gör att historieböckerna nu måste skrivas om. Det var nämligen omöjligt för tsar Paul den förste att beställa de rosa topaserna eftersom han var död när smycket beställdes. De nya fynden visar att det i själva verket var hans fru, enkekejsarinnan Maria Feodorovna, som beställde de rosa topaserna. Som en gåva till dottern Maria Pavlovna när hon födde sin andra dotter Augusta. Det är en tradition att den rosa topasen representerar en familjelyckan. Det vill säga att
det är lyckliga stunder man har tillbringat tillsammans. Och de här rosa topaserna, det är mycket intressant för att de är otroligt sällsynta. Den rosa topasen är mycket, mycket sällsynt. Det man ser idag är ofta, och rosa topaser som man ser idag, det är ofta värmebehandlade eller bestrålade. Så det är inte naturligt rosa så som de här topaserna är. Och de kommer från Brasilien, från östra Brasilien, där det finns ett område som då heter Minas Gerais. Jag är inte säker på att det uttalas precis så. Och där inom detta område så finns det en by, det kanske kallas stad idag, Ouro Preto, tack för det. Och det är faktiskt ett världsarv idag och en stor turistattraktion. Men på den tiden, alltså på 1600-talet, så hittade man där i området, i sandavlagringarna kring flodfårorna där, så hittade man rosa topaser. Det var som strandstenar där. Drottning Silvia bär de rosa topaserna på den första officiella bilden som tas av henne som nybliven drottning av Sverige. Och då skulle stenarna ligga rätt och vi fick pyssla och vända och vrida så att de skulle ligga fint och de skulle hänga fint också. Han var ju väldigt, väldigt noggrann. Så det är en av de vackraste kollierna som finns här i Sverige men också utomlands. Det är väldigt beundrat. Om man tänker på den här lilla broschen som är väldigt stor, som är väldigt vackert. Och den måste man vara väldigt försiktig att den sitter ordentligt. Det var alltså Rysslands enkekejsarinna Maria Feodorovna som gav uppdraget till sin hovjuvelerare Jean-François André Duval i Sankt Petersburg. Och den 13 september 1811 var de rosa topaserna klara för leverans till enkekejsarinnans dotter Maria Pavlovna. När man får ett smycke i sin hand som ska då identifieras eller värderas så vänder man det på avissidan. Det är lite som en orientalisk matta. Man ser kvaliteten när man vänder från sidan till. Och det är det första man gör. Det låter konstigt, men så är det. Och när ett smycke då är så väl, alltså från sidan, så perfekt. Det är ju redan en indikator för kvaliteten. Sant? Och sen just det här hur otroligt vackra de här ädeltopaserna är, de rosa ädeltopaserna. Det är rariteter. Det finns ju inte att se någonstans. Så man var ju väldigt skicklig, tekniskt skicklig att göra det. Och när man rör på sig så har det sitt eget liv. De rosa topaserna går i arv från mor till dotter i flera generationer. Maria Pavlovnas dotter Augusta är kejsarinna i Tyskland och hon för dem vidare till sin dotter Louise som är storhertiginna av Baden. Och eftersom hennes dotter Victoria blir drottning av Sverige så hamnar de rosa topaserna till slut i det svenska kungahuset. Här ser vi Victoria som kronprinsessa när hennes son, den blivande Gustav VI Adolf, 1905 gifte sig med den engelska prinsessan Margareta, prinsessan Kristinas farmor. Här har vi ett smycke som jag har väldigt många minnen kring. Ett smycke som jag har sett sedan jag var liten flicka. Det tillhörde min mor. Och det har tillhört min farmor. Min fars mamma som kom ifrån England. Och det här var hennes bröllopspresent från hennes föräldrar
hertigen och hertiginnan av Connaught. Hennes far var tredje son till drottning Victoria av England. Och det var viktigt att äldsta dottern som gifte sig i Sverige och som då skulle få en ställning i Sverige så småningom, att hon skulle visa upp inte minst varifrån hon kom. Min farmor hade alltså ganska stort smyckeskri när hon kom som nygift brud till Sverige. Och eftersom hon dog bara 15 år senare, 1920, så ärvde hennes barn allt det som hon hade med sig. Så det här var det som min far fick i testamente ifrån sin mor. Och de andra barnen fick också det som hon tyckte var lämpligt att de skulle ha med. Men det här är ju det som jag och mina syskon nog mest förknippar med vår mor. Och det gläder mig väldigt att det är använt idag i både andra och tredje generationen. Och jag hoppas att det kommer att användas mycket framöver i många generationer. Första gången som jag gick förbi en tavla och insåg att jag bar samma smycket som kvinnan på tavlan hade. Det var en sån där uppvaknande. Det var ju vid en av de här stora middagarna. Och då blir det verkligen så här, fel att säga på riktigt, men historien blir så påtaglig och levande. Har kronprinsessan något favoritsmycke bland de kungliga smyckena? Det kan jag inte säga egentligen, för alla bär ju på liksom sin unika historia. Däremot så kan jag ju känna lite extra för några, för att de förknippas med personer som man kanske, ja men till exempel som prinsessan Sibyllas diadem, som jag känner väldigt sådär särskilt för att jag vet att det är min farmors diadem och det är hennes favorit, det hon använder väldigt, väldigt ofta och speciell gåva till henne och så vidare. Så det är alltid så, du har farmors diadem, till exempel när min syster använder det, och vad fint liksom, för det blir en liten extra, såklart. Jag har naturligtvis väldigt många minnen eftersom jag har suttit, inte i knät, men stått bredvid min mor när hon klädde sig riktigt fin. Och då hade hon på sig det här. Jag har ju även haft glädjen att använda det själv. När jag gifte mig 1974 så hade min mamma varit borta i 2 år. Men jag ville att någonting som påminde mig väldigt mycket om min mor skulle vara med mig den dagen som jag gifte mig. Så det här blev det jag satte på mitt huvud tillsammans med en slöja som hon också hade använt. Det kändes väldigt fint och väldigt härligt att gå upp för kyrkogången och veta att mamma var med mig. Ska vi titta lite närmare på det här? Det här är alltså gjort 1904 till det bröllop då som stod 1905 mellan mina farföräldrar. Och det här är ett typiskt så kallat, eller som jag brukar säga i alla fall, förvandlingssmycke. Det går att göra alla möjliga spännande saker med det här. Ni ser att de här
kläpparna rör sig och de sitter löst här på en liten, med en liten skruv. De kan man ta av. Så lyfter man på locket här. Och vad finner man här? En liten fin kedja. Så man kan häkta på de här fina kläpparna. Så får man ett alldeles nytt litet halsband. Sen kan man vända upp och ner på den här diademet. Ta loss de här och då får man de här fina bågarna som ligger i dekolletaget. Det är väldigt elegant och då måste man sätta finns det en ytterligare liten bit här som man sätter fast här bakom så man kan knäppa fast det som ett halsband. Det har jag faktiskt också använt en gång. Och det var vid millennieskiftet 2000 när kungaparet hade en stor fest här på slottet och där vi firade nyårstimmen ute på Borggården mitt ute i vintern. Då hade jag det här på mig som ett halsband utan de här kläpparna. Det såg väldigt elegant ut. Det kändes också väldigt bra att veta att vår mamma var med på det sättet även då. Om vi nu talar om vår nuvarande drottning. Hon bar ju det här diademet första gången hon så att säga officiellt uppträdde i Sverige dagen innan sitt eget bröllop. Det var ju på ivrig uppmaning av oss systrar, hennes blivande svägerskor, att du måste ha det här på dig. Vår mamma måste få vara med när Carl Gustaf nu äntligen gifter sig. Alltså, det kändes så oerhört starkt. Och hur ska vi kunna förmedla det om hon inte hade haft det här på sig? Lite nervös var hon väl kanske. Tyckte väl att hon hade aldrig burit något sånt här i huvudet. Men det gick alldeles utmärkt. Lite grann också som en gest från oss. Att nu blir du en i familjen. Och eftersom vi såg det här så starkt förknippat med vår mor så tyckte vi att det skulle vara fint om hon bar det så dagen innan sitt bröllop. Det är historien bakom det.